Jag föddes 2014. Motocross är det bästa jag vet. Det är det enda jag tänker på. Min mamma är mental tränare och säger många saker som är bra för hjärnan. Hon tränar till och med mig på starter så jag inte ska vara rädd för. Det är därför jag tar hållkänsla. Bra start av Hayden. Han tar en hållkänsla på denna. Thanks Hayden! Min pappa är mekaniker och kan mycket om cross. Det är också han som tränar mig. Pappa kör själv också cross, men inte så mycket längre. Han säger att det är roligt att köra, men det är ändå roligt att se mig att köra. Min lilla syster brukar alltid titta och heja. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Ofta brukar hela familjen åka med och träna och tävla. Jag började köra klart när jag var 2 år och 9 månader. En månad innan fick jag min första cykel. Mamma och pappa sa att jag måste lära mig att cykla innan. Och så bara började jag cykla iväg. Så då fick gå in och beställa en. Det är det. Grymt! En gång till då! Jag har kört cross igen dess. Det blir bara roligare och roligare. Och jag vill bli bäst i världen en dag.